bakvägen. Jag vet inte. Kolla den här kameran. Men det var din bil tillbaka. Lägg av! Men det cover stays alltså. Ja, jag tror jag ska ha den så här. De har inte haft den fina va? Nej, de har inte haft den fina fina. Men det var how inventive. Ja, ja. Åh, så fint där vill ju bara äta upp sig. Ja. Kan inte ha den ut magen. Nej, har den ut magen till det? Ja. Ska du inte ha den bak nästan? Alltså som så här, du vet, rosett bak. Nej, snälla. Men sluta titta på mig så där. Kanske. Men då tar jag den. Alltså vad har du gjort där inne? Jag vill ha den. Jag vill ha den. Jag vill inte med mina finnar. Maria. Nej, jag tror inte du ska skrämma mig. Har du tagit hela din nyhetsgarderob eller? Va? Du Maria. Ja. Det är ju det. Men det är bara